ropa Hampus eller hur ska vi göra? Det är väl Anton som ska ro eller vad tycker vi? Alltså, det är ju vår bästa man som ska ro. Och jag tycker nog att för vår hel ens här på Sörgården så kan det ju vara rätt skönt om vi kanske vinner en vinst. Precis. Kanske jag brassestolar. Kan sitta där och bara glida och kolla. Mm. Oh, nice. Har jag en bärs kvar? Jag vill inte krossa ditt glashus men du har ingen bärs kvar. Har jag inte? Fanns det inte 3 öl? Det fanns 6 öl. Ja. Jag drack 4 igår. Oj. Så du tog alla mina? Nej, jag tog inte alla dina. Jag tog Nina båda. Both of my beers. Någonting annat. Du gav bort dina 2 öl till Anton. Ja, det var faktiskt ingen stor grej utan de var där och Anton drack. Tycker nog man skulle ha en dialog innan så att man väl alla... Men tänk dig så här Hampus, för att vi inte ska liksom krabba eller bråka eller någonting om det här. Vi har 5 uppgifter att göra. Jag gör 4, du gör 1. Tycker du fortfarande att vi ska dela på allting likadant? Nej, men, jo. För vi är ett lag allihopa. Men det är ju det vi kör ihop, vi är ett lag. Vad har vi... Om alla inte klarar av att göra lika mycket... 5 uppgifter. Mm. En person gör 4. Mm. Den andra personen gör 1. Tycker du att de här 2 personerna ska ha samma lön? Så länge man är ett lag och man alla bor under samma hus. Så om... Jag vet inte vilken värld du kommer ifrån. Medan jag ligger och slår sly och hittar något datan, drar krakar, hittar något ditten så ligger du upp och sover och sånt shit. Maten du stoppar ner dig har jag lagat. Kantarellerna du njuter av har jag plockat. Alltså, helt ärligt, dude. Det finns vissa grejer där fan, i så fall är du fruktansvärt skamlös. Men då är jag väl värdelös i så fall? Nej, det tycker jag. Jag tycker inte det. För mig är det mer hur man är delaktig i alltihop. Och det tog lite längre tid för dig. Men igår och idag och redan när du började måla... Nej, men, fuck you all. Men, varför säger du fuck you all? Jag står ju upp för dig. Just ni alla är super med att jobba. Men just nu känner jag som sämsta jävla människan i hela världen. Nej! Det är helt värdelöst. Absolut inte. Jag bara förstör alltihopa. Nej, absolut inte. Tvärtom. Det där blir ju lite.